Hej allihopa och hjärtligt välkomna till Baltic Breakfast som idag ska handla om utsättningar av ål och laxyngel. En spännande fråga som kopplar till vattenkraftdomar. Jag heter Gun Rudqvist och vi som ordnar de här frukostseminarierna är Stockholms universitets Östersjöcentrum som naturligtvis är en forskningsmiljö men som också har ansvar för kommunikation i bred skala. Och vi gör de här seminarierna för att få forskningsresultat närmare resten av samhället. Så kul att se så många här och särskilt välkomna till er som följer oss på nätet. Som vanligt kan ni ställa frågor och det kan ni göra med att skicka dem på mail, ni som inte är i lokalen, eller gå in och använda Slido-koden som ni bör se i bild. Och vi kommer också se till att ni här i rummet får tillfälle att ställa frågor efter våra två presentationer. Dagens ämne, laxutsättningar och ålutsättningar i relation till vattenkraft. Och anledningen till att vi ses här idag för att prata om det här, det är ju att trots att det är en tillfällig paus i de här omprövningarna av vattenkraftdomarna så rullar det ett 70-tal omprövningar av gamla domar. Och det där sker inom ramen för den nationella planen för omprövning. Den kallas ju ofta för nappen, så det är ett ord som dyker upp säkert här idag. Och då kan man börja titta naturligtvis på de här villkoren som ställs i domarna. Vad måste vattenkraftsbolagen göra? Och där ingår ofta då utsättning av laxyngel, alltså smolt, och ålyngel. Ålyngel sätts också ut av i statlig regi. Och de här utsättningarna kommer ju till utifrån olika kompensationsåtgärdsperspektiv. Och det kan ju dels vara för själva fisket, men det ska vi inte prata om så mycket idag faktiskt. Utan idag ska vi fokusera på fiskens roll och fiskens perspektiv och vad som händer i ekosystemet. Så att det finns alla skäl att prata om fisket, men det gör vi inte idag. Ja, då vill vi fortsätta och sätta igång med detta på en gång. Vi har två spännande talare med oss som vanligt och vi vill ge tid för mycket frågor. Först ut har vi Johan Östergren. Välkommen. Tack. Du är docent vid Institutionen för akvatiska resurser på SLU. Ja. Så välkommen Johan. Tack så mycket. Trevligt att se så många här. Välkomna också till folk som sitter ute och tittar på nätet. Ja, jag har då fokuserat på lax i min presentation. Och för laxens del så tillkom de här kompensationsodlingarna framför allt som en följd av de stora utbyggnaderna eller fullständiga utbyggnaderna av de stora norrländska laxälvarna. Och de här stora dammarna, de hindrar ju dels uppvandring och nedvandring, men de dämde också över viktiga livsmiljöer för laxen. Eller så torrlades de då, som man kan se nere där till höger. Och den här verksamheten har en ganska lång historia och har varit väldigt omfattande. Den här bilden visar då antalet miljoner laxungar eller smolt per år, som är utsatta då över tid. De vilda motsvarar den vilda laxproduktionen. Som är de blå och de gula är de utsättningar som är gjorda. Och det är framförallt kompensationsutsättningar. Och här kan man se att det är först från 60-talet som det här tar fart. Från slutet av 80-talet och framåt så är det ungefär 5 miljoner per år totalt i Östersjön. Den här bilden är för totalt i Östersjön. Och för svensk del så är det ungefär 1,7 miljoner. Och utsättningsmängderna är reglerade i vattendomar. Och mitt budskap idag är då vad gäller de här kompensationsutsättningarna att det är dags att ändra de här vattendomarna. Och varför då kan man undra sig? Jo, om man tittar på kompensationsodlingen så börjar den med en konstbefruktning. På bilden så kramar de en hona på rom och sen tillsätter man mjölke. Sen får de växa upp i en väldigt konstgjord miljö. Stora kar i stora hallar innan de släpps ut. Och den här dels har man då tagit bort den naturliga selektionen och sen får de här laxungarna en påverkan från själva odlingsmiljön. De egenskaper som gynnas i odling är inte samma som är bra för naturen. Och det här har då pågått i 60 år ungefär. Så att de här små laxungarna de är påverkade helt enkelt när de får lämna odlingen.
Det finns kompensationsodlingar för lax i 7 stora norrländska älvar. Vi har 16 vildlaxälvar. De här, när de har lämnat älven eller odlingen, så vandrar de ner till södra Östersjön. Där är det huvudsakliga tillväxtområdet. De sprider sig runt i Östersjön, men alla flesta vandrar till längst söderut. Sen när de har ätit sig till sin stora ungefär 2 år, kanske 6-7 kilo de flesta, så simmar de tillbaka till den älv där de är född eller den älv där de är utsatt. Och det här gör att den här kompensationsodlingen fungerar så att man tar ny avelsfisk varje gång. Och de här frisläppta laxarna då, de präglas på den miljö där de är utsatta. Och eftersom det här fungerar så här, så har man också fått skilda bestånd som är genetiskt skilda och har lokala anpassningar då till den miljö där de är uppväxta. När de då vandrar tillbaka som de sig bör, så är det inte alla som vandrar rätt. Man brukar kalla dem för felvandrare. Och det här är en del av naturens biologi. Ungefär 4% plus minus några procent sprider sig då. Och det är det här som kan orsaka lite problem. Om man tar en odlad lax till exempel, och så förökas den med en vild lax i en älv. Så de blandas, om de till exempel har vandrat fel. Då får man då en blandning. Och de eventuella egenskaper då som inte är riktigt som sig bör, de skickas vidare till nästa generation. Och man kan också tappa då lokala anpassningar. Och det här kan på sikt leda till att det blir svårare för arten helt enkelt, eller de här stammarna, att klara miljöförändringar eller sjukdomar eller parasitangrepp. Om det här får fortgå under en lång tid, alltså genetiskt skilda bestånd blandas över tiden, så får man någonting som man kallar för en homogenisering. Man tappar alltså i variation, och det här kan bli problematiskt. Det här är någonting som vi har studerat och också har sett. Vi använde oss av gamla laxfjäll som var insamlade på 1920-talet och 30-talet. Alltså innan man gjorde de här stora utbyggnaderna och innan man började med kompensationsodling. Vi analyserade de här genetiskt. Det var 8 vilda och 5 odlade. Och så jämförde vi hur såg det ut då för 100 år sedan och hur ser det ut nu. Den här figuren visar den genetiska distansen mellan par av vildlaxälvar, eller prov från vildlaxälvar, jämfört med den geografiska distansen. Och man kan se att längst upp till höger där, då har man hög eller stor genetisk distans, då har man också stor geografisk distans. Vilket också är rimligt att det är så. Och det här förhållandet, och det är väldigt tydligt. Och så kan vi också se på den här bilden att i de nutida proven, då har det här sambandet försvagats kraftigt. Det har alltså hänt någonting. Det som har hänt är att de här laxbestånden har blivit mycket mer genetiskt lika varandra. Så då kan man ju fundera, vad beror det här på? Jag var inne på felvandring, som det kallas för. Att laxen inte vandrar och kanske blandar sig på så sätt. Det är en orsak. Men i början av kompensationsodlingen, då har man också på att sätta ut laxar från, så att säga, fel lax. Man blandade lite hit och dit, ska jag vilja säga. Luleälven är ett typexempel. Man klarar inte riktigt av att uppfylla målen med antalsmålt. Så man satte ut jättemycket lax från Ångermanälven och Skellefteälven och Umeälven bland annat. I några andra älvar har man gjort likadant. Man har satt ut det även i vildlaxälvar. Om man har satt ut direkt i havet. Och sätter man ut laxungar direkt i havet, då får de inte den här präglingen. Och har liksom ingen hemälv att hitta hem till. Utan då sprider de sig slumpmässigt. Så det är också en orsak. En annan sak som vi då såg i den här studien, det var att det skilde sig ganska mycket mellan olika älvar. Och de här visar en figur över hur skillnaden har förändrats. Och det är ett medelvärde. Man kan säga att jag har jämfört Luleälven här med alla andra laxälvar. Vad är den genetiska skillnaden? Vad är medelvärdet av det? Och likadant för Mörrumsån då, som är en vild laxbestånd.
De blå staplarna är det historiska och de röda det nutida. Och där kan man säga att den här skillnaden för Luleälven gentemot alla andra laxälvar i studien har nästan halverats. Och för Mörrumsån så ser man också att det är en stor skillnad. Luleälven, som jag sa, det vet vi att man håller på att sätta ut, blandat laxstammar så att det kanske är förväntat. För Mörrumsån har man inte gjort det. Man har inte satt ut främmande lax så att säga i Mörrumsån. Däremot har man hållit på och gjort den här stödutsättningen. Man har tagit avelsfisk i ån och odlat upp och satt ut. Och har det då kommit in främmande lax som vi tror att det kan ha gjort, då har man så att säga haft en risk att man har boostat upp de här främmande generna som har kommit in. Och det tror vi kan vara det som har hänt. Men sen ser det inte riktigt ut så överallt. Som jag sa, Indalsälven, där har man inte samma mönster riktigt, och inte Kalixälven heller. Det är bara lite mindre. Och Indalsälven, där har man inte gjort stora utsättningar. Kalixälven ligger långt upp i norr. En vildlaxälv som har mycket lax. Så där blir de effekterna av enstaka felvandrare inte så stora. Så vad kan man då göra framöver? Ja, det skulle behövas en långsiktig plan för hela Östersjön. Det är inte bara Sverige som sätter ut lax i Östersjön. 1,7 av 5 miljoner. Det är inte bara Sverige som fiskar heller. Man behöver ha ett helhetsgrepp eller en holistisk syn över det hela. Samtidigt måste man då ta hänsyn till enskilda älvar och laxodlingar. En sak man kan göra är att anpassa utsättningsmängder. Idag fiskas inte kompensationsodlad lax upp. Det är väldigt många som kommer tillbaka. Man behöver några hundra till avelsarbetet. Sen är det kanske 10-20 000 i vissa älvar som bara står där och ingenstans egentligen att ta vägen. Optimering av avelsarbetet och göra korrekta utsättningar är en annan sak. Och vi håller på att ta fram nya riktlinjer för hur man kan jobba med det. Sen är det jättebra att övervaka den här verksamheten. Genetisk övervakning, viktigt. Sen har vi den sista punkten, utfasning. Är det någonting som man bör göra? Det bör framförallt ingå i en långsiktig plan. Börja se över det hela. Och sen bör man rimligen göra andra åtgärder. Där det går att etablera laxbestånd bör man försöka göra det. Sen finns det andra hänsyn som vi var inne på. Fisket, sportyrkesfiske och annat. Men det behövs moderna, flexibla och adaptiva vattendomar, i min mening. Sen när jag höll på med den här föredraget så upptäckte jag en sak som jag hade glömt bort faktiskt. Jag trodde att det inte längre pågick. Nämligen det här, det årliga laxsläppet, där man släpper ut. Senaste 6 åren är det från Dalälven när man har kompensationsodlad lax. 10 000 eller 12 000, något sånt. Den här bilden är tagit från Centerpartiets hemsida. Det är Stockholms stad som är huvudarrangör. Och där står att man gör det här för ett hållbart fiske. Och jag har väldigt svårt att se hur det här kan vara hållbart. Jag har aldrig hört talas om att det finns en livskraftig laxstam i strömmen. Jag tror att det är omöjligt att återetablera någon. Så jag är ytterst tveksam till den här verksamheten ur ett bevarande biologiskt perspektiv. Fortum är med på det här och något som heter Heba fastigheter. Jag tror jag såg strömstararna nämndes också. Och den här bilden gjorde mig lite bekymrad faktiskt. För att det är jättebra att ta ut skolbarn och visa naturen, men då kan man ju ta ut dem just i naturen, tänker jag. Det finns jättemycket bra restaureringsarbeten som görs, och det finns naturliga bäckar. Kan man ta förskolebarnen dit istället? För att jag tycker att den här verksamheten som man gör i strömmen, den kan man ifrågasätta. Då var jag faktiskt klar. Tack så mycket. Tack Johan. Spännande. Om man bara först förklarar, hur mår den vilda laxen överhuvudtaget i Östersjön och älvarna? Ja, om man tittar på, om man minns min första figur, så såg man att det faktiskt gick upp. Så från 90-talet och framåt så har de flesta vildlaxälvarna gått tillbaka,
och må hyfsat bra. Sen ett par år tillbaka så har vi haft andra problem med fiskhälsa, som de flesta känner till som insatt. Att det är en sjukdomsbild som har gjort att det varit en dipp. Men generellt sett så mår de hyfsat bra. Men hur det är med vattendomar då, som du säger, att de blir tillräckligt anpassade till den lokala miljön, det är en väldigt viktig fråga för laxens fortsatta tillstånd. Ja, och det är lite knepigt det här, för att det är förändringar som sker långsamt och över väldigt lång tid. Men det potentiellt så är det bekymmersamt, ja. Om det nu... Du säger ju att liksom odlade laxar har ju sämre anpassning till sin älv då. Men hur är det med de här odlade laxarna när de ger sig ut i havs? Hur är det med överlevnaden då? Ja, de överlever betydligt sämre än den vilda. 2-3 gånger sämre. I vissa fall, vissa år, så är det ännu sämre överlevnad på dem. Så att i fisket, om det är mer odlad lax när de sätts ut så att säga, så är det tvärtom om man tittar på vad som fångas. Det är kanske 25-30% nu som är vild, eller som är odlad i fångsterna. Och som du säger då, så framtida utsättningar måste liksom hanteras utifrån behoven i högre grad. Men ska man sluta med utsättningar på sina ställen? Det kan vara så. Men som jag sa, det behövs en gemensam grundlig plan för det hela. Okay. Och du undersöker också liksom helhetsplanen för Europa? Ja. Det finns ett exempel i Dalälven, om man nu, där har man planer på att återetablera Dalälvslaxen. Och om man hade fasat ut den kompensationsodlade laxen tidigare, då hade man ju inte haft den att kunna använda nu för en återetablering. Okej. Det låter som ett system med finjusteringar. Tack så länge, vi återkommer med fler frågor. Tack Johan. Tack. Ja, då ska vi gå över och prata ål. Ål är också något som sätts ut då och är en het fråga, milt sagt. Och till vår hjälp, Henrik Svedäng, docent också i fiskebiologi och verksam både vid Stockholms universitets Östersjöcentrum och vid Havsmiljöinstitutet. Välkommen Henrik. Tack så mycket. Ja, först här prata lite om ålens livscykel. Det behövs alltid lite uppdatering på den. Ålen, den leker ju i, om ni ser kartan här över Atlanten, så leker den ju i Sargassohavet och sen driver den som larver över Atlanten, och när den närmar sig kontinenten så har man nästan till glasål. Och på alla de här livsstadierna efter glasål, uppväxtstadiet heter gulål då, och sen när de vandrar tillbaka då blir de silverfärgade och kallas för blankål. Och det jag tänker prata om här är ju att ålutsättningar som ett sätt att skydda ålen, eller som en åtgärd att främja ålbeståndet. Och i dagsläget så hämtas de ålingar som sätts ut i Sverige från Biscayabukten i framförallt i Frankrike. Och ålbeståndets kris, det är väl belagd. Man har olika rekryteringsindex, som man kallar det, alltså införseln av glasål från Atlanten mäts på olika sätt i älvar och så, och man har den är väl belagd, den här minskningen, tyvärr, och nu är den väldigt låg över hela Europa. Och åtgärder då, enligt ålförvaltningsplanen, den togs ju fram av Fiskeriverket mitten av 00-talet. Det var bland annat ålfiskeförbud och totalt förbud för fiske så småningom på västkusten. Utsättningar var en viktig del. Argumentet var att det fanns ett överskott i Västeuropa. Kan vi utnyttja det? Tanken är att ålen som flyttas till Sverige har en bättre chans att överleva fram till den kan vandra tillbaka och bidra till beståndet. Habitatåtgärder var en sak. Fiskeriverket kom överens med vattenkraftbolag om transport bland annat, och även med utsättningar. Och Sötvattenslaboratoriet gjorde en prioriteringsordning om vilka vattenkraftverk som skulle behöva åtgärdas och vad man skulle sätta in insatserna, framförallt i Västsverige och södra Sverige. Okej.
Ja, och nya möjligheter har ju öppnats här med nappen då, men nu är den pausad för tillfället. Och kontroll naturligtvis, en viktig del. Åldersättningar. I slutet av 2000-talet så ökade utsättningarna från att ha legat ganska lågt. Och idag så har vi ju olika skäl till att ålar sätts ut. Dels är det vattendomar som har, att man ska kompensera för att man har byggt vattenkraftverk helt enkelt. Vi har även krafttagål, det är alltså olika intressenter som försöker sätta ut ål och det varierar. Det här är nya färska uppgifter från Havs- och vattenmyndigheten. Och de totala utsättningarna vid sidan av staten då är mellan 500 000 och 1,1 miljon ålyngel. Och staten har inte, det vill säga HaV då, har inte betalat för stödutsättningar sedan 2020. Nu finns det kritik mot ålutsättningar. Ålutsättningar bör helt upphöra enligt internationella havsforskningsrådet ICES. Och de rekommenderar att inga fångster tas av i något av ålens habitat. Och det gäller både fritidsfiske och kommersiella fångster och även glasål för utsättning och vattenbruk. Och svenska politiker brukar berömma sig av att de följer ICES råd, men i det här fallet vill de inte göra det. Ålyngel tas från Frankrike och det, den argumentet här är en citat från ICES rådgivning, att den lokala bärkraften, alltså hur många ålar får plats, grovt översatt då, och det känner man inte till alltså. Finns det något överskott egentligen? Ska ålen smetas ut över hela Europa eller är det faktiskt ganska bra att det finns mycket ål på ett ställe? Sådana frågor måste man kunna besvara. Det här är en sammanställning som vi har gjort med Östersjöcentrum och försökt ta reda på hur mycket som sätts ut ovanför vattenkraftverk och dammar. Det är den gula linjen här och ungefär cirka 40% sätts ut där och då det är ju så att säga, ålen som hamnar där, om det inte finns bra metoder att ta ner ålen igen så riskerar den ju dö i turbinerna. Det är också tveksamt hur bra ålen hittar. Det här är ett experiment som här är först en referens som gjordes, man märkte på olika ställen de här tomma rektanglarna. De visar var utsättningarna var, de svarta punkterna var ålen återfanns. Och så gjorde man även studier av ålens otoliter, hörselstenar, för att se om den var utsatt eller om den hade vuxit upp i havet. Och de flesta var ju naturligt invandrade ålar. Sen gjordes det en märkningsförsök i Mälaren. Utsättningsplatsen var Stallarholmen och den övervägande delen då, det var några ålar som gick ut i havet, men de flesta ålarna återfångades väster om den här Stallarholmen. Så det tyder på att de inte hittade ut ur, så kan man tolka det i alla fall, att de hittade ut ur Mälaren. Mälaren är väldigt komplicerad. Hur hittar en ål överhuvudtaget? Caroline Duriff, hon föreslog att ålen har ett magnetiskt minne från sin drift över oceanen. Och det är ju inte någon fjärran tanke. Det är många djur som använder sig av jordens magnetiska fält. En annan argument mot ål var en studie som jag själv var inblandad i på 90-talet. Vi tittade på fetthalten hos blankål från olika ställen. Fardum är träsk på Gotland och Vigdan uppe i Norrland. De var från Frankrike. De hade en betydligt lägre fetthalt. De är ju så att säga, har de så låg fetthalt så är de ju energetiskt döda för populationen. De kan inte simma tillbaka och reproducera sig med så låga fetthalter. Om det stämmer för alla utsatta ålar vet jag inte. Det behöver kanske upprepas den här studien. Vad kan man göra annars?
Ja, vi ska ju naturligtvis upphöra med ålfiske. Det är A och O i den här storyn. Men vi kan även förbättra ålens uppväxthabitat. Den växer ju upp i stor del i havet, hos oss åtminstone. Men den har naturligtvis utnyttjat sjöar och vattendrag i väldigt hög grad innan vattenkraftens utbyggnad. Så här har vi en väldigt stor chans eller möjlighet att förbättra. Och det är ju ofta de här mindre vattenkraftverken som det handlar om då. Och det kan ju nämnas då att cirka av Sveriges 2200 kraftverk så är de ungefär hälften då, de bidrar med ungefär 0,5% av vattenkraftselen. Så att de är ju oerhört små och betydelselösa. Däremot så är de ju förstör de ju så att säga konnektiviteten som heter. Alltså möjligheten för fisk att vandra upp och ner. Så det finns ju många möjligheter att förbättra. Tack. Henrik. Alltså vi har ju pratat mycket om ål under årens lopp och det är ju en svår fråga. Men det låter som att ålutsättningen är en extra trasslig historia i detta. Finns det något skäl att sätta ut ål? Ja, om det görs i det vattendrag som ålen vandrar upp i. Det kan man ju tänka sig att man eller det är 10% av de här ålarna vi sätter ut, de kommer naturligt. Så att de måste man ju ta hand om och då måste man också åtgärda vattenkraftverken på något sätt. Att de har fin galler och så vidare, eller man har trap and transport och så. Men det är inte som vi hörde Johan prata om laxen, olika genetik och var de kommer ifrån och liknande. Är det en liknande fråga för ålen eller vet man inte det? Den är verkligen tvärtom så att säga på alla sätt. Det är samma population. Så att det är ingen skillnad mellan en ål som kommer till Svarta havet eller som kommer till Nordkap i Norge. Och det är därför man kan ta ålyngel från Frankrike då och ta hit om det nu finns ett överskott som du säger. Mm. Men låt säga att man nu verkligen hade bra möjligheter att få ålarna att vandra tillbaka förbi vattenkraftverken, fingaller eller stänga turbiner eller vad man nu gör. Är det då poäng att sätta ut dem även ovanför vattenkraften? Ja, alltså som sagt, om det är naturligt invandrare så är det ju en förlust ändå om ålen inte tillåts komma upp i de tidigare vattnen. Så att det är naturligtvis en fördel att det är värdefullt att återställa ålyngelledar och så. Men du håller egentligen med Johan om att det är domarna och översynen av vattenkraftdomarna är helt central i den här frågan. Ja, för den delen som handlar om vattenkraft. Just det, sen har vi andra som du ja, vi har även utsättningar av ål i havet som någon sorts kompensation. Och ganska stora sådana. Och där är åsikterna delade eller informationen inte fullständig. Men det finns väl indicier på att den som sätts ut i Västerhavet eventuellt hittar bättre än den i Östersjön. Tack Henrik. Johan, kom upp här. Kom närmare Henrik så. Här och så tar vi Johan också. Nu ska vi se. Då har vi vår kollega här Ellen som springer med mikrofonen. Varsågoda, frågor. Varsågod. Här har vi en direkt. Ja, hej. Charles Berkov, arbetar på Östersjöcentrum. Men jag undrar, är det någon som har tittat på de omprövningar utav vattenkraft som har påbörjats och vilka krav som myndigheterna då i samband med dem har ställt rörande utsättningar? Spännande. Det är ju inte ert fält riktigt egentligen, men någon av er som vet? Ingen aning. Nej, jag vet inte heller. Däremot så vet jag att i Havs regeringsuppdrag som handlar om att titta på vad har hänt hittills så att säga i nappen. Av de miljöåtgärder som har föreslagits så var det som dominerade i dem var just fingaller och ålyngelledare, alltså åtgärder för ål, och det var främst mindre kraftverk som. Så de mindre laxorienterade saker eller? Ja. Okay, men det här är kanske någon som kanske finns någon i publiken som har koll på detta. Nej, det låter som något vi måste ta reda på. Mm. Ja, bra fråga. Rebecka.
Hej, Rebecka Nordenstam från Naturskyddsföreningen. Jag har jobbat en del med omprövningar av vattenkraftverk och försöka få till mer miljöanpassade villkor. Och nu när vi står inför den här stora omprövningen, då undrar jag, hur ska man ställa sig till en dom, en tillståndsdom där det finns utsättningskrav? Ska vi då, för att få ett så pass miljöanpassat villkor som möjligt, föreslå någon sorts utfasning av utsättningskravet för lax? För det blir ju så att det upphör ju från en dag till en annan. Jag läste dig, Johan, som att man behöver skruva på de här och anpassa dem, individanpassa dem för varje vattendrag. Ja, det vore ju bra om de här villkoren inte var skrivna i sten, så att säga. Att, som det nu är, så står det ju en siffra. 550 000 laxar i Luleälven. Det borde vara så att den på något sätt är flexibel i alla fall, till att börja med. Eller ska den tidsättas då, eller är det det du är ute efter? Ja, det kan vara en del i den långsiktiga planen då. Som jag var inne på, det ser olika ut för olika bestånd, älvar. Okej. Okay. Ja, ja, där har vi där först, ja. Kanske. Nej. Här, varsågod. Här, ja. Jo, det var en liten praktisk fråga där om laxarna. Det är väl så att de hittar väl tillbaka, det är väl vattnet som gör att de hittar tillbaka? Det är lite både och. Jaha. Dels, alltså om de som man sett ut lax när de är jättesmå, som yngel, då kommer de ju vara ett par år i vattendraget och då blir de, får de den här, så att säga, inprintningen av själva vattnet. Men det har visat sig att det där sker också väldigt mycket av det sker under en period när de är smolt, som man då säger, större laxungar. Och att de också på något vis lär sig att känna igen vägen ut ur en älv, så att det inte, de är den inlärning av mer än bara vattenkvaliteten, så att säga. Jag bara en följdfråga praktiskt här. När de odlas upp, de här laxarna, för vad heter det, reproduktion, säger man väl då? Kan man inte använda det vattnet som finns i älven? Att man lägger sådana centraler nära de älvarna och använder det vattnet in i de här reproduktions... ställena. Ja, de här odlingarna som finns nu, de ligger vid respektive älv och de tar ju vatten från den älven. Men det har ju visat sig att även om de skulle växa upp någon annanstans, sätter man ut dem vid rätt tidpunkt, då hittar de tillbaka i hög grad i alla fall. Jag kan ju passa på att säga att generellt sett så hittar de här kompensationsodlade laxarna tillbaka lite sämre än vildlax. Det har man sett. Det gäller inte bara Sverige, det gäller i Norge och Kanada också. Vet man varför? Ja, att göra med den här inprintningen eller inlärningen blir lite sämre. Helt enkelt. Den blir lite sämre. Spännande. Där har vi först. Hej, jag heter Manny Svensson och jag är företagare inom fisketurism. Jag har skickat in lite frågor, så jag vet inte om ni kommer ta dem. Om vi hinner, absolut. Ja, du får gärna ställa någon. Jag har bara en kommentar, för det var ju något som kom fram här. Det var ju Stockholmsström och laxen, och det har ju producerats väldigt mycket smolt i tillrinnande bäckar i Mälaren. Och så sent som i höstas så simmar upp en 100 cm lax i Västerås, där man nu håller på att bygga fiskvägar. Så visst produceras det lax i Mälaren och har gjort naturligtvis. Så det är inte jättekonstigt att sätta lax i Stockholmsström. Men framförallt sätter man ju öring där. Ja, jag har... tycker jag har hållit på 20 år med laxforskning och läst det mesta, men har aldrig stött på något historiska laxbestånd i Stockholmsström. Däremot kan jag tänka mig havsöring och öring runt i Mälarens bäckar. Det tror jag definitivt. Jo, det har absolut lekt lax i tillrinnande vattendrag i Mälaren. Men mina frågor som jag skickade in, kommer de sen? Eller vad, nej, händer vi kör med dem? Kör en fråga nu, så får vi ta en av dem, så får vi gå vidare sen. Ja, självklart. Nej, jag tittar på de här... på den här utredningen, och man diskuterar ju att minska utsättningar och så. Finns, och då behöver man ju faktiskt forska på totaleffekten av ekosystemet i Östersjön. Och hur ser det ut där? Har man någon som helst koll på vad som händer om man kraftigt skulle minska utsättningen av smolt, eftersom laxen är en toppredator tillsammans med torsken som inte mår så bra, som vi vet. Ja, alltså hela ekosystemperspektivet. Det är ju, kanske gäller båda frågorna. Johan, ska du börja? Ja, jag tycker att det är en jättebra fråga. Att det bör man ju, vad jag vet så finns det inga stora studier om just de potentiella effekterna. Den odlade laxen som vi var inne på dör ju ganska
ja, det första året så dör ganska många av dem och det blir ju mycket färre då. Så att i den aspekten blir ju effekten kanske inte väldigt stor, men på något sätt kanske det påverkar. Och det är helt korrekt att man bör ha ett ekosystemtänk, ett ekosystembaserad förvaltning. Är det dominerande i förvaltningsplanerna? Hur ser det ut det? Jag vet att du tittar allmänt på förvaltningsplanerna. Vad säger du, Henrik? Jag vet inte om jag har någon bra kommentar. För det. Nej. Nej, okay. Någon fundering kring ekosystemaspekten? Ja, den är naturligtvis viktig. Torsken är ju naturligtvis mycket mer dominerande i, eller har varit i Östersjön. Så att, även den västra torsken nu är nedfiskad är ju tragiskt i det sammanhanget. Så att de aspekterna bör man ju verkligen tänka på. Det finns ju även andra rovdjur som upprätthåller ett predationstryck. Det är också värt att tänka på. Tack. Har vi någonting frågor från nätet? Ja, vi har fler frågor från nätet. En fråga som gäller lax här. När det gäller utsättning av lax, när man övergick från yngel till smoltutsättningar, blev detta ett specificerat krav i domarna eller var det eget initiativ? Jag vet inte om... Bra fråga. Men man höll på ganska länge och satte ut ägg och yngel innan, ska jag vilja påstå, vattendomarna. Man utgick från flera olika scenarier. Man körde också upp lax förbi dammar. I Piteälven så till exempel fraktar man lax upp högt upp i ovanför Storforsen dit de aldrig hade varit naturligt så att säga för att laxen skulle få leka själv. Man gör så i Klarälven också. Man kör upp. Så att det finns lite olika strategier och de här yngelutsättningarna kom fram till att det mest effektiva är att sätta ut färdiga, alltså havsfärdiga ungar, alltså smolt. Men när i tiden det skedde har jag inte helt koll på. Okej, jag har en fråga till lite också om laxen då. Och det är en person som frågar om det finns någon liknande symbios hos Östersjölaxen och de lokala stammarna i de olika älvarna. Likt en symbios som finns mellan lokala stammar av öring och flodpärlemussla. Så att det finns risk att man påverkar någon annan art negativt genom att den genetiska variationen hos laxen då minskar. Flodpärlmusslan är en verkligt hotad art. Ja, spännande. Ja, det finns... alltså, laxen är ju en del av ekosystemet. Så att det är klart, det är samma där. Den är en del av biologiska mångfalden. Och det finns flodpärlmusslor som har lax som värddjur också. Jag har inte helt... koll på det, så att visst, det kan ju få sådana bieffekter eller vad man ska kalla dem för också. Fler frågor? Ja, varsågod. Ja, Henrik Schreiber, Trens. Jag fick väl delvis svar på en fråga som jag hade först, att om det fanns något syfte med att bevara utsättningarna utifrån ekologisk synpunkt, och det är väl osäkert, men rent bevarande genetiskt då, finns det ett sånt syfte också att bevara kompensationsutsättningarna så att man inte skulle förlora laxstammar ifall man upphör med utsättningarna, eller är det en mishmash av odlad? Ja, det är också en jättebra fråga, för att då kommer man in på det här med värde. Vad är värdet av en Indalsälens laxstam som man förmodligen kommer ha svårt att kunna återetablera någonsin, beroende på energifrågan såklart. Så den har ju ett visst värde då, som en så att säga unik laxstam. Och totalt sett i Östersjön, skulle man fasa ut de kompensationsodlade, så blir ju den genetiska mångfalden för laxen, den kommer ju att bli lägre. Men då får man väga det mot risken att de på sikt alla blir väldigt blandade eller homogeniserade. Och det där är inte en lätt fråga. För du undersöker att då blir de oftast mer sårbara för sjukdomar och annat. Ja, så kan ju bli följden då på sikt. Enfald istället för mångfald alltså. Ja, det vet jag inte, men... Varsågod. Kari Stange från Naturvårdsverket. Jag har ingen fråga direkt, men jag vill passa på att informera för alla er som är intresserade av forskning som handlar om det här med underlag för omprövningen av vattenkraften. Naturvårdsverket är också en forskningsfinansiär, och vi hade en utlysning nu i maj förra året, hvor vi tog in
ansökningar som handlar om att få fram kunskap som ska underbygga omprövningsprocesserna och som också då kommer Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten till godo. Och nu har vi 6 projekt som precis har dragit igång. Och Johan Östergren här är en av dem som har fått pengar för att göra kunskapssammanställningar som hänger ihop precis med de här frågorna som vi diskuterar. Och vi har också projekt som ser på de här lite mjukare delarna av omprövningsprocessen med samverkan och dialog och kunskapsinhämtning och det, i den delen. Så om ni är intresserade av forskning på det här så ta kontakt och anmäl er till Naturvårdsverkets nyhetsbrev så kan ni hänga med på årsmöten och följa de här projekten eftersom den här kunskapen tas fram de nästa par åren. Tack Stella. När ska det här vara klart? Det är lite olika datum förstås. Ja, de här synteserna löper 2 år och projekten löper 3 år och de börjar nu. Okej, tack. Fler frågor? Varsågod. Det ska vi se. Det får vi be våra tekniker om hjälp med. Uppskruvning av ljud. Ja, varsågoda. Ja, hej. Jag heter Peter Bergen och är ordförande i Sveriges organiserade fiskeguider. Så att vi är väldigt engagerade i de här frågorna. Och har många medlemmar som är väldigt duktiga på det här. Jag ska vilja bara en liten kommentar till Mannis fråga där. Och det finns ju också ett annat sida på det här myntet också. Att det är ju faktiskt så att de här utsättningarna som har gjorts är ju långt, alltså nu snackar vi milsvid långt ifrån vad de här stora älvarna har producerat. Alltså hur mycket fisk som egentligen Dalälven skulle producera, lax och sånt. Det är ju bara en liten spillra som har satts ut jämfört med vad älven naturligt har producerat. Så, och det är ju klart att det här påverkar Östersjön enormt mycket med tanke på att all den här fisken försvinner ju från Östersjön. Så att, och bristen av stor rovfisk, det vet vi ju, hela världshaven är ju en jättestor anledning till många problem som sker ute i haven. Liksom. Så att det är också en ganska komplicerad fråga. Det är en ganska komplicerad fråga tycker jag, att bara liksom pinpointa ett ämne i den här stora delen. Och det är klart att man ska absolut skydda så mycket genetiskt material som möjligt ifrån älvarna. Och jag tror att frågan egentligen är hur ska vi kunna sätta ut fisk? Oj, förlåt. Jaha, ja, okej. Hur ska vi kunna sätta ut fisk och få så bra genbank som möjligt? Kanske med rom istället. Och sätta ut rom i älvarna istället för färdiga yngel och sånt. Så att det ska vi höra vad de tycker? Tack. Ska vi sätta ut på ett annat sätt om vi ska sätta ut? Henrik. Det är älven framförallt lax här och öring så att jag passar den frågan. Ja. Ja, jag är lite osäker på vad det skulle hjälpa att sätta ut rom. Dessutom de flesta som har varit vid en stor utbyggd Norrlandsälv vet att det är en damm och sen är det stort vattenhav och sen kommer kusten. Så det finns inte så mycket. Rommen skulle inte överleva på så många ställen. Sen har vi det problemet med att man har hållit på med det här i 60 år så att de är påverkade redan så att säga. Det är svårt att vrida klockan tillbaka. Okej, men det låter som att det där är en pusselbit i det du efterlyste, mer adaptiv och mer helhetssyn. Har vi den sista frågan? Ja, varsågod, Martin. Hej, Mattias, fiskeökolog, jobbar med undervattensbuller. När jag är på konferensen så dyker upp då studier som visar på just att otoliterna som, de fiskarna som odlas, de har lite sämre kvalitet på otoliterna, annan kristallin uppbyggnad och så vidare, så att de hör lite sämre. Du kopplar till uppväxt, de som växer upp i de här odlingarna också har en sämre överlevnad. Tittar man någonting på att öka liksom deras kvaliteten på den utsatta fisken, om man nu ska sätta ut fisk, jobbar man mycket med den livsmiljön i de här tankarna för att öka kvaliteten på dem helt enkelt och öka deras chans att överleva? Då får du först förklara vad en otolit är, tror jag. Ja. En hörselsten som sitter inne i hjärnan och har med balanssinnet att göra också. Jo, det har funnits en rad olika projekt som har haft smolt kvalitet man tittar på olika sätt. Bland annat så har man, i och med att den här odlingen har blivit mer och mer effektiv och foder har blivit mer effektiva, så växer de jättefort. Och då har man insett att stora feta laxungar, de klarar sig sämre än de som är lite mer naturliga, lite smärtare och så där. Så att man har gjort försök med att svälta och kanske göra mer naturlik smolt som man säger. Och vissa försök har man också gjort för att
för att vänja fisken vid mer naturlig uppväxtmiljö. Men det skulle bli, alltså, de här storskaliga odlingarna, det skulle bli för svårt, tror jag, för att få till någonting. Men det går. Man kan göra mer naturligt, och det finns försök, så att säga. Tack för det. Som vanligt när vi har spännande saker att prata om så rinner tiden ut. Men jag skulle vilja ändå avsluta med en fråga. Att ni får ju som vanligt, vi brukar alltid ställa det till forskarna på slutet, ni får önska någonting från politiken nu. Du har lite önskat redan, Johan, men formulera det igen. Vad vill ni ska ske imorgon? Ni får bestämma nu. Jo, jag vet vad du ska säga, Henrik, tror jag. Men du får säga det en gång till då. Okej. Okay. Ska jag säga först? Ja, det är ju, man ska sluta med utsättningar i den meningen att man inte ska flytta ål ifrån ålingel från Briskajabukten och hit. Och man ska förbättra habitat för ål och växa upp, så att även den som ål som försöker vandra upp i sötvatten får bättre möjligheter. Och som du sa, det är ju Havsforskningsrådets råd. Så ja, det är det. Och ganska okontroversiellt, kan man tänka. Ja, uppenbarligen inte i Sverige. Det finns ingen politisk majoritet för vare sig det ena eller andra. Så att det, men nu är inte, jag vet inte om några politiker här. Men bollen är deras. Bollen är deras. Tack, Johan. Ja, ta chansen nu när den appen också ändra på vattendomarna. Och då vill jag lägga, jag håller såklart med om att det optimala vore att kunna återetablera, skapa fria vandringsvägar där det går, se till att det finns habitat. Hela den återställningsarbetet är jätteviktigt. Det ska man ju också passa på att göra samtidigt. Och om de här kompensationen börjar ske ändå, så att säga, från kraftverksbolagen, men kanske om möjligt i någon annan form då än utsättningarna. Och så bör man ta med alla aspekter. Det här är ju, i slutändan blir det som Henrik sa, det är politikerna också, bollen. Det är de som vi forskare kan säga, förklara hur saker och ting, det vi ser hur det fungerar med olika saker biologiskt, sen är det politiker mycket som tar besluten. Bra, stort tack för detta. Varm applåd. Och i vanlig ordning så är det snart dags för ett nytt Baltic Breakfast, och det blir den 19 april, och då ska vi prata om olika kemikalieproblem relaterat till sjötrafik. Så välkomna åter och tack för idag.